Hej, i förra avsnittet så byggde vi den här cirkeln och detta är del 2 av Minecraft Let's Play. Akta din ansikte. Och här är då som vi ser lava. Ja, men det vill vi gärna inte hoppa ner i. Nej, det vill inte. Det är säkert varmt. Ja. Nej, hoppa inte ner. Komma där. Nej, Martin, hoppa. Nej. Ja, men vi vår gamla, eller vår... Han som har varit... Hej! Detta är avsnitt från Minecraft Let's Play. Byggat vatten. Fortfarande Martin som spelar, inte jag. Ja, så här är det då. Ska du gå på toa då? Va? Ja. Jag så länge jag kan säga upp vad jag har gjort. Ja. Gå på toa nu. Jag måste gå och hämta en grej. Hej då Jag Martin. måste hjälpa min kompis. Martin, kom